hur folk strömmar till och det är redan folk på väg in i det här jättestora flygplanet C-17 som man får gå in och kika i. Viggen på väg ut. Och nu, Håkan, nu vet jag att nu klappar ditt hjärta lite extra för det här flygplanet. Ja, och så här lät det när den här maskinen kom ut i verkligheten. Kommer ni ihåg? Disco. Svårt att förknippa Viggen med den här låten tycker jag. Jag gör det. Ja, jag tänkte något mer brutalare. Ja, det finns sån musik också. Det finns massor med musik man skulle kunna koppla till olika flygplan, men det var ett smakprov. Men det här är ett flygplan som du har flugit? Ja, och både typen och just det här flygplanet. Jag var och tittade i loggböckerna. Lite nörd är man kanske. Lite. Och så jag såg att jag har flugit en 6 pass, 4 timmar och 17 minuter. Och att jag hade tänt efterbrännkammaren 13 gånger. För det noterar man förr i tiden. Varsågoda, AJS-37 Viggen. I medvind start. Den första flygningen med Viggen genomfördes 1967. Och det här är ju ett flygplan som var ett steg på väg mot dagens enhetsflygplan där Gripen kan göra jaktattackspaning. Här var det attack som var huvuduppgiften, men sekundärt hade man förmåga till viss jaktuppgift också. Som första flottilj Viggen 1973. Sen följdes det åt av 2 olika spaningsversioner och en jaktversion. Det byggdes även en 2-sitsig skolversion. När Viggen togs i tjänst utgjorde den ett värdefullt kvalitativt tillskott som i viss mån eller viss utsträckning kompenserade den fortsatta bantningen av flygvapnet. Under den senare delen av tiden den användes så genomgick flygplantypen AJ en modifiering till att också kunna göra spaningsuppgifter. Det benämndes då AJS och det är en sån vi ser nu flyga. I samma veva gavs spaningsviggarna attackförmåga. Den sista versionen som utvecklades var jaktviggen och den fanns ju här på F16. Den hade en starkare motor, framförallt också modernare elektronik och datautrustning, inklusive beväpningssystem. Den första 1949 jaktviggen levererades till Norrköping 79 och har sedan varit huvudflygplanstyp vid F4, F16, F17 och F21. Jaktviggen var i tjänst fram till 2005. Konfigurationen med nosvinge och deltavinge är en smart lösning. Och i bakkant på nosvingarna så sitter det klaffar. Och när man fäller ut landstället då fälls klaffarna ner. Och motsvarande fälls de in när man fäller in landstället. Det är alltså inga roder utan de fälls ner för att öka värmningen på nosvingen för att ge bättre lyftkraft vid låg hastighet.
Gripens nosvingar är ju både vingar och roder och tar en mycket aktiv del i att agera höjdstyrverk. Och just konfigurationen med deltaving i kombination med nosvinge medförde hög lyftkraft och bra landnings- och lågfartsprestanda. Detta i kombination med att kunna flyga upp till dubbla ljudhastigheten gjorde att Viggen för sin tid var ett flygplan med mycket goda prestanda. Det kraftiga landstället är dimensionerat för en sjunkhastighet av hela 5 meter per sekund. Det kan man likna vid ett kontrollerat haveri. För inbromsning är Viggen försett med dragkraftsreversering. Det sitter 3 stycken luckor i utloppet som man kan stänga och då länkas jetstrålen om och via 3 spalter riktas luften framåt istället. Och det är ett mycket effektivt sätt att bromsa. Det tar bäst i hög fart och så sparar man hjulbromsarna svala och fina till man kommer ner lite lägre i hastighet. Jag brukar säga att bygga ett flygplan som kan flyga dubbelt så fort som ljudet, det är inte svårt. Att bygga ett flygplan som kan starta och landa på 500 meter, det är heller inte svårt. Här är ett exempel på att den har bra manöverförmåga i låg fart. Och nu går det ändå i nävin här. När man ska göra en så kallad kortlandning så trycker man ner ett reglage så satt till vänster på instrumentbrädan. Och då har man förvalt reversering. När sedan huvudstället fjädrade in så hade man kort tid på sig att släppa ner noshjulet. Och när det tog mark så stängde de 3 luckorna i stjärtpartiet. Och då kunde man också ge fullgas utan att tända efterbrännkammaren. Och Viggen är det enda enmotoriga planet i världen med dragkraftsreversering. Tack vare det kunde man använda väldigt korta startbanor. Motorn i Viggen är en ganska stor pjäs. Den är 6,1 meter lång och har en diameter på 1,35 meter. När man ser en Gripen-motor bredvid en Viggen-motor så tror man knappt det är sant. Startmotorn till den här maskinen är på 100 hästkrafter. Viggen pensionerades 2005 i flygvapnet i samband med en ceremoni på F21 i Luleå. Och det var spaningsversionen som flög längst. Eftersom vi nu är på F16 i Uppsala, eller tidigare F16 i Uppsala, så vill jag ju säga det att Jaktviggen när den togs ur tjänst var ett förbaskat bra jaktflygplan. Man hade gjort en modifiering, DI, och hade då mycket långt gången utveckling av flygplanstypen. Men så kom Gripen som för en lägre kostnad gjorde jobbet lika bra och sen betydligt bättre. När han nu landar så har han då dratt ut det här reglaget för reversering. Han har en anfallsvinkel. Man räknar inte hastigheten så att säga i kilometer i timmen, men det ligger nu när han inte har så mycket soppa i runt 250. Han har information i siktlinjesindikatorn precis. Han lägger en fartvektor, en liten flygplanliknande symbol i banändan. Och flyger flygplanet utan upptagning. Så man bara liksom sätter den i backen. Och så släpper han ner nosen. Och nu kommer han inte att nypa åt hjulbromsarna som vi gjorde när den var operativ i flygvapnet, för att det sliter på bromsarna. Och vi vill ha den här kärran i luften länge. Vi har ju vi har utbytesbromsar, men vi är rädda om grejerna. Nu ser vi på storbilden. Han sätter i strax huvudhjulen. Släpper ner nosen. Och vi ser hur
ett flygplan som kan flyga dubbelt så fort som ljudet får stopp på en mycket kort del av banan här. Och så tror jag att han kommer att visa att man kan backa med det här flygplanet. Så man kan faktiskt fickparkera om man är riktigt skicklig. Det gäller bara att när man backar och ska sluta backa att man inte trampar på bromsarna då, för då reser sig nosen, utan det gäller då att sluta backa med hjälp av motorkraften. Har han backspegel eller hur vet Ja, han men vart han vet ju hur banan ser ut. Va? Så att han kör inte in i parkeringshus direkt och fickparkerar med en sån här. Och nu gör han några korta åtgärder och drar på, och nu med ännu mindre bränsle, några ton lättare, så ska vi se en kort start. Och det är inte så mycket bana han har framför sig nu. Och medvind. En ängel med hemlängtan. Just det här flygplanet togs i tjänst i Söderhamn 1977 och fick där Olle 31 som fennummer. Det var Tord Kvartsén som hämtade den. Men med tänd efterbrännkammare så går det med den här maskinen åt 15 kilo bränsle per sekund. Det är nästan en hink i sekunden. Där är ju Gripen otroligt mycket mer bränsleeffektiv. Trots det kan han ta lika mycket last, flyga lika fort. Som sagt, det här hör ju till Swedish Air Force Historic Flight och en ideell organisation som vårdar ett historiskt kulturarv, och syftet är att se till att vi har så många som möjligt av främst jetflygplanen flygklara om 8 år, 2026, när flygvapnet fyller 100 år. Och vill man stödja föreningen så kan man bli stödmedlem. Ja, och det finns idag 1500 stödmedlemmar, och jag tror det är 200 kronor om året, så bidrar man aktivt. Och nu gör han en mer normal landning där han då med hjälp av höjdrodret håller upp nosen, exponerar vingens undersida mot fartvinden och gör en aerodynamisk inbromsning. Så när hastigheten kommer ner till 150 någonting, då får man släppa ner och så kan man bara rulla till det stannar eller använda hjulbromsarna. Nu har föreningen också en tvåsitsig kärra. En SK37, jag tror att den står på statiska utställningen här. Som då inte var ett stridsflygplan, utan det var för skolbruk. Det byggdes 17 stycken tvåsitsiga. Totalt 330 Viggen producerades. Och pilot Stellan Andersson, som vi tidigare idag såg flyga J32 Bertil Lansen. Och i banändan så har vi ett flygplan som en gång i tiden blev världsrekordhållare i hastighet. Ja, och det var ett flygplan som... det var sån här musik på den tiden. Långt tillbaka i tiden. Är det 50-tal? Ja. Och den första tunnan gjorde sin första flygning redan 1948. Då hade vi inte någon testpilot i Sverige som hade jätteerfarenhet, så man hyrde in en engelsman, Robert Moore. Och han